Pontus, vad ska vi äta för mat ikväll? Nej, inte palsternacka. Jag tycker inte om det. Vi har ätit det så många gånger. Men mamma, jag tycker palsternacka är gott. Det kom en tå ur mitt öga. Här kommer Pontus Jasmusson, tjola upp, tjola i, tjola upp, salsa. Här kommer Pontus Jasmusson, fy fan vet du vad. Det är inte illa, 25 i mamma och pappas villa. Trots en kappsäck full med pengar och en Tesla. God afton, mina små myrlingar. Och varmt välkomna tillbaka till Rask ska ni alla vara. Hörrni, det är februari, det är ny månad. Denna månad innebär alla hjärtans dag. Och varför säger jag det? Jag vet inte. Hörrni, idag ska vi prata om Pontus Rasmusson, Stora Karina och Patrik Rasmusson. För att det råkar nämligen vara så att de har lagt upp en video på kanalen Stora Karina som de har teasat, och vi ska titta på den och vi ska prata om den. Först ska jag bara säga till er att nu är det februari månad, vilket innebär månaden då det kommer komma upp timmar av content på Void som jag har dokumenterat från november, december angående mig och min relation med min pappa och hur den ser ut och allt sånt. För er som är intresserade av det, så att i videobeskrivningen har jag länkat min Void. Gå in och prenumerera på den för 49 kronor i månaden för att ta del av gammalt content, nytt content. Det kommer sporadiskt och den här månaden kommer det content från flera månader tillbaka. Så att gå in på Void för att inte missa det. Och min podcast finns överallt där poddar finns. Kusligt, rysligt och mysigt. Och den handlar om true crime, spökerier, aliens, ufon, historia, you name it, I got it. Nu ska inte jag slösa din tid mer, utan nu ska vi bli snäppet mer seriösa, fast kanske typ ändå inte. Lite oseriösa samtidigt. Hörrni, nu ska vi tala om Sveriges gemytliga, helhjärtade, gosiga, Sveriges egna YouTube-familj. Familjen Rasmusson. Det var igår, eller i förrgår, som jag satt på Instagram, som jag så ofta gör. Och jag satt där och scrollade och undrade varför inte just du följer mig. Vad är problemet? Real Rask? Ett enda ord. Men i alla fall, jag satt där och kikade och jag har precis börjat följa Pontus Rasmusson. Och jag hoppas att ni gillade låten här i början. Den kommer på Spotify inom bara några dagar. Men i alla fall, igår frågade jag Pontus Rasmusson, skulle du ställa dig frivilligt till en intervju med mig? Man vet ju aldrig, alltså antagligen så kommer ju inte det leda någon vart, men man kan ju alltid prova liksom. För att jag har en hel del saker som jag skulle vilja ställa, fråga Pontus Rasmusson, som jag tror ännu inte har blivit frågat i det offentliga, som skulle kunna bli väldigt intressant. Men varför i hela fridens namn skulle han ställa upp på det? Det kommer ju naturligtvis inte att ske, tyvärr. Men jag var ändå tvungen att fråga. Jag ska bara hitta den första printen, för det blev en hel del prints. Okej, här då. Pontus mamma på Instagram då, det är då Stora Karina. Här ser vi att hon har laddat upp en bild. Och på bilden ser man då Pontus Tesla i bakgrunden som står parkerad var då någonstans utanför mamma och pappas villa. Precis som i låten. Där står den! Det är inte illa, 25 i mamma och pappas villa. Trots en kappsäck full med pengar och Tesla utanför. Det är för bra för att vara sant. Men i alla fall, det som inte är så kul är att man ser hur ambulanssjukvårdarna här kommer och rullar in en tom brits in i huset. Den här britsen kan man se senare och då är den inte tom. Det här är på vägen när ambulanspersonalen har kommit hem till familjen Rasmusson precis. På den här bilden, när hon laddade upp den, så vet man ju ännu inte vad som har hänt. Vi ska analysera det här och break it down innan vi snabbt kollar på videon. Om ens hinner kolla på videon, vi får se. Men i alla fall, så är det här ju att när Pontus mamma laddar upp bara den här bilden på en tom brits som rullas in,
För att på den andra bilden så ser man sen att det är pappa Patrik. Pontus mamma har som bekant cancer, som hon själv har talat väldigt mycket om på sin YouTube-kanal och i sociala medier och så vidare. Så att den här bilden laddar hon upp med captionen "en ledsen gubbe och ett hjärta bara". Då tror man ju lite grann att det har hänt någonting med, i kölvattnet av stora Karina angående hennes cancer. Det är lätt den viben man får. Och det vet ju de om, för de rider ju på det här själva, för att det har teasat så in i helvete om det här. Vi ska komma fram till sen. Ja, vi tar det lugnt nu, steg för steg. Det här är ju då clickbait i sin allra renaste form. Men då, i alla fall, det här är den första bilden som kommer där ambulanssjukvårdarna lastar in britsen då i huset. Och så kommentaren, en kommentar lyder: "Acceptera att ett barn står det, barn håller på med denna typ av clickbait, men är vuxen." Och den kommentaren besvarar Pontus Rasmusson, och han skriver då: "Kan intyga att det är min bil i bakgrunden, så tyvärr ingen clickbait." Pontus har nog missförstått vad clickbait är. Clickbait behöver inte nödvändigtvis vara någonting som inte har hänt där han fiskar efter, utan här tar de ju en situation och kastar ut flötet i vattnet och försöker dra in visningar på det. Så att det är väl i den bemärkelsen det är clickbait då. Det är ingen som har ifrågasatt om det har hänt eller inte. Men här i alla fall då kan man ju då se Pontus mamma 15 minuter sedan, och den här printade jag igår. Och då är det till och med nedräkning här kan man se, och då är det en ledsen gubbe och ett hjärta här, och sen är det den här bilden igen på en tom brits, och så står det: "YouTube stora Karina 19 timmar 22 minuter och 01 sekunder okej, så att jag måste ha printat den här i lördags då. Så att här var det här än så länge bara en tease där de delade bilder med vad är det som händer, och Pontus har också delat, så att här verkligen teasar de vad det är som har hänt. Som om det inte räckte där med nedräkningen också, efter att hon har delat ett inlägg, så kommer hennes son Pontus Rasmusson, även han, ut på sitt Instagram-konto. Och han skriver: "Det värsta hände, ledsen gubbe, ledsen gubbe, ledsen gubbe", och så taggar han Pontus mamma. Och om vi ska analysera det här inlägget lite grann, helt svart bara. Caption: "Det värsta hände, tre ledsna gubbar som stört gråter", och så taggar han sin mamma. Då tror man ju verkligen att det har hänt hans mamma någonting i kölvattnet av hennes cancer. Än så länge har de inte gått ut och betryggat sina följare. Var inte oroliga för mig. Mig har det inte hänt någonting med. Utan de få människor som fortfarande faktiskt bryr sig hjärtligt om familjen Rasmusson, utnyttjar de deras känslor på och spelar på dem. För att hur kan man tro något annat än att det har hänt stora Karina någonting när hon själv laddar upp den där båren liksom, och sen ska det komma på YouTube, och så tisa Pontus "det värsta hände" och tagga sin mamma i det. De har inte berättat vad som har hänt. Varför har de inte gjort det? För att de vill ju få så många visningar på videon som möjligt. Det är därför de i inläggen inte talar om vad som har hänt. Det är därför som de sparar det till videon, för att de vill att så många som möjligt ska se det. Alltså är syftet med det här att dra in visningar på videon. Och då är det ju clickbete, det vill säga clickbait, som Pontus tidigare missförstod. Det känns lite som att de spelar på folks oro angående hans mamma här. Pontus kanske är en kille som ska ligga lågt vid det här laget. Men nästa print kommer från Pontus Rasmusson. Den ser ut så här. Och den lyder: "Väldigt många som undrar hur det är just nu. Jag är tacksam för att ni bryr er. Eftersom det som hänt är svårt, så låter jag mammas video imorgon tala. Ni kommer kunna se den live 09.00 på Stora Karina på YouTube." Och då förstår man det ju som att det som har hänt, det är för mycket för att berätta. Det är väldigt komplicerat och det måste göras i en lång video. Det räcker inte med att jag laddar upp en post här. Är det verkligen så? Eller vill Pontus leda trafik till videon? "Väldigt många som undrar hur det är just nu. Jag är tacksam för att ni bryr er. Eftersom det som hänt är så svårt, så låter jag mammas video imorgon tala. Och jag ska vara ärlig och säga att jag vet ännu inte vad som har hänt. Jag vet bara att det gäller pappa Patrik och inte mamma Karina än så länge. Så vi ska titta på videon så får jag reda på vad som har hänt. Men av de här inläggen som talar än så länge, så låter det ju nästan som att han har svävat i direkt livsfara. Men än så länge har man inte förstått att det är pappa Patrik, utan än så länge så tror man, baserat på det som de själva har laddat upp, att det gäller mamma Karina." Sen så kommer ett inlägg
ifrån Pontus Rasmusson. Och där får man för första gången se vem det faktiskt är som ligger i den här sjukhusbritsen. Och det är ju då när videon först är uppe. Då kan vi se ett inlägg som jag har printat från Pontus här då, på pappa Patrik som ligger i en sjukhussäng med en stor gul triangel över. Och jag vet inte varför en stor gul triangel över, för att vi har ju tidigare sett... Ja, jag vet inte. I alla fall, då går vi vidare till nästa då. Det är ett inlägg då som han har delat, sitt eget inlägg på sin story, för att han vill att så många som möjligt ska se det. Om någon missar i flödet, laddar upp det på storyn också, för då kanske någon ser det där som annars hade missat det. Sen laddar Pontus upp en story till med en kommentar där någon skriver: såg din mammas nya video och vill bara säga att jag beklagar det som hänt. Fortsätt kämpa, hörru. Den ser ut så här. Och då svarar Pontus Rasmusson: tack. Men det är min pappa som drabbats värst, så all support till honom. För er som undrar vad som hänt, kolon och sen en länk till videon. Alltså vill han att folk ska titta på videon istället för att han bara delar med sig av vad som har hänt för de som inte orkar titta på videon. Om man bara går på inläggen de har delat har man inte en jävla aning om vad som har hänt. Om de här människorna genuint brydde sig och vill att deras följare ska veta vad som har hänt, så hade de inte förvillat sina följare på det sätt som de har gjort, där man tidigare tror att det är mamman det gäller, utan nu pappan. Men på det här inlägget då, som han har delat på storyn, så skriver Pontus: älskade fina pappa, denna händelse fick mig återigen inse hur skört livet är och att det kan ta slut på bara några sekunder. Då måste han ju ha svävat i livsfara. Vi ska titta vad som har hänt. Nu har ju inte min pappa Instagram, men han kommer läsa alla era kommentarer på senaste videon på min mammas storytime-video om hur detta hände på hennes YouTube-kanal Stora Karina. Det här namnet Stora Karina, jag vet inte varför hon kallas det. Jag kallade min brorsa en gång i tiden Stora Ludde här på YouTube. Jag vet inte om Stora Karina, ett rask fan och kollat mina videos. Men han kallade sig Stora Ludde helt enkelt för att han är 1,90 plus och väger 115 kilo liksom. Han är huge guy, Stora Ludde. Jag vet inte varför hon kallar sig Stora Karina. Kanske det är storhetsvansinne, jag vet inte. Men i alla fall. Kommentarer på det här inlägget. När ska den här grabben växa upp? Pontus besvarar: vad har detta för relevans med detta starka ämne? Han måste förtydliga att det är ett starkt ämne. Så här. Och folk skriver så: när ska den här grabben växa upp? Menat för att han har gjort så mycket klickbetande content han bara kan av det här, istället för att ladda upp ett inlägg där han skriver: det här har hänt, det här har min pappa råkat ut för. Och det var en tid sen, och nu har vi gjort en storytime om det här för den som vill se i djupgående detalj vad som har hänt. Så brukar ju folk göra. Man lämnar ju inte vad som har hänt helt jävla osagt. Vill ni veta vad som har hänt får ni se videon. För det talar ju om att visningarna är viktigare än den faktiska händelsen för hela familjen Rasmusson. Eftersom att den bara inte är ett inlägg kan dela med sig vad som har hänt för de som faktiskt genuint av någon anledning fortfarande bryr sig om familjen Rasmusson. Utan familjen Rasmusson hanterar allting så tokigt de bara kan. Har de en situation där de har en möjlighet att göra rätt, så kan man ge sig fan på att de gör fel. Och sen efteråt, när de får skörda konsekvenserna av det de har gjort fel, så kan de inte för sitt liv begripa varför så är fallet. Det är helt otroligt. En annan kommentar lyder som sagt: vad händer? Pontus kommenterar: se Pontus mamma, och taggar hans mamma. Han kan bara inte kort skriva för de som undrar, utan han vill att varje liten människa som undrar ska titta på videon. Varför då? Vad genererar videon? Ja, de försöker väl få snurr på någonting igen. Mera kommentarer. Att man inte kan prata allvarligt om händelsen utan pratar som en AI. Jag har inte sett videon än, men ska vi förutspå hur videon kommer se ut? Kommer det vara en seriös video där de pratar seriöst om det som har hänt? Eller kommer det vara Stora Karina som: och jag kom ut i köket, och vad ser jag där? Patrik har gjort ditten och datten. Kommer det vara det här oseriösa sättet att prata på? Jolly asshole, goddag yxskaft. Barnprogram. Eller kommer det för en gångs skull faktiskt vara en heartfelt riktig video där de släpper barnprogramrollerna och pratar allvarligt om det allvarliga som har hänt som sig bör?
Eller kommer de göra barnprogram av den här allvarliga händelsen också? För gör de det, då är det ju helt otroligt. Och då är det liksom sista spiken i kistan på att hur illa kan det faktiskt egentligen vara. Men Pontus besvarade den kommentaren. Mamma, människan kallar mig och säker dig och pappa robotar i din video, skriver Pontus Rasmusson. Sen taggar han sin mamma och skriver, vad ska vi göra åt detta? Och sen har Pontus mamma också laddat upp på sin story. Alltså jag vet inte hur många inlägg och stories de har laddat upp om den här videon nu. Men inte i ett enda inlägg eller inte i en enda story har de sagt vad som faktiskt har hänt. Utan varje inlägg och varje story handlar om att leda trafik till videon. Nu laddar Pontus mamma upp denna bild på sin story. Det är en bild på den tomma sängen. Video live söndag 4/2/00 YouTube Stora Karina. Nej, detta är ingen clickbait tyvärr. Stora bokstäver, jo. Det är det det är. För att ni har bara visat bilder och som gör att man kan antyda och ana. Men ni har aldrig förklarat en enda gång vad som har hänt för de som bara vill läsa och inte vill titta på en Bolibompa-video. Men, kolla kanalen 0900 så får ni sanningen. I berättandet också så gör de det så här dramatiskt. Och de gör ju sagor och barnprogram och försöker leda trafik. Av någonting som, ja, det måste ju vara otroligt allvarligt. Det låter som att Patricks liv på riktigt har svävat i fara. Vi ska snart titta. Och sen då? Nästa story på Pontus mammas Instagram ser ut så här. Då är det konfetti och ballonger och yay! Då står det så här. Jag är så nervös för att släppa denna video. Läs en gubbe. Det jag säger i den gör fortfarande ont i hela min kropp och hjärta. Men vill att ni ska få veta sanningen. Gå in på YouTube för att se den. Okej då. Så att mitt i det här konfettiregnet och countdownen till den här videon. Där hon berättar om det här fruktansvärda. Då, det är helt absurt och helt sjukt. Så skriver hon att det hon säger fortfarande gör ont i hela kroppen. Men hon säger inte vad hon säger. Varför? Hon teasar att det gör så ont att säga det här. För att ni ska gå in, trycka på den här videon och titta. Men vad är det hon säger? Allt de har delat, varenda grej, har bara handlat om att leda trafik till en video. Och de har gjort det på ett sätt där de till och med teasar om det. Som om det vore en nöjeschallenge de har laddat upp som tidigare videos. Det här är ju sjukt. På fullaste allvar. Man kan göra en storytime-video om såna här händelser. Där man visar videos och övervakningskameror och berättar och så vidare. Det kan man göra. Men ni har ju ett nöjesjippo runt det. Där ni taggar. Man kan säga så här. Det här har hänt. Jag har laddat upp en video på min YouTube-kanal. Där jag berättar djupare för dem som vill veta. Men då har man ju fått kött på benen. Det här handlar bara om att leda trafik. Då kan man ju undra hur hjärtlig det issue faktiskt är för er. Om det ens är det egentligen. Jag är så nervös för att släppa denna video. Mitt i konfettiregnet liksom. Så hon ledsen och ja. Och sen en tredje story, som om det inte räckte med alla inlägg och stories. Så har laddat upp en story som ser ut så här. Och den ska vi analysera nu, okej? Okay? Min man höll på att dö. Storytime, okej, okay, då har hans liv svävat i livsfara. Då ska vi gå in och titta på videon sen. Och då kan jag ju faktiskt säga att det ska bli spännande att se. För att det är ju det de själva vill, de bygger ju upp spänning. Och vill att det ska vara spännande runt det här. Så att de har ju fått vad de vill då när jag som tittar säger att det ska bli spännande att se hur Patrik höll på att dö. Nej, precis. Det låter konstigt, va? Men det är så ni lägger upp det. Min man höll på att dö. Videon finns uppe på länken eller sök i YouTube-appen Stora Karina och sen en länk. Ska vi analysera thumbnailen på den här mycket allvarsamma videon där Patrik höll på att dö? Ja, hon kan ju inte vara så ledsen över att hennes man höll på att dö. För om vi tittar på den här videon, eller på thumbnailen till videon och zoomar in på Stora Karina. Så ser vi att hon sitter och håller en servett. Varför gör man det? Det gör man ju för att torka sig när man är snorig och tårig och ledsen och gråter. Behöver man verkligen en servett om tårarna är inklippta
För det kan vi ju se att de är här. Hade han på att dö och Carina hade varit ledsen och velat dela med sig av detta, så hade de väl inte behövt klippa in tårar i videon. Då ska jag dra en slutsats här när man ens tittar på videon. Hon kommer sitta och prata så här och dumförklara tittarna och bolibompa prata. Ja, hon kommer inte gråta en skvätt, för då hade de väl tagit en genuin print istället för att behöva fejka att hon gråter i en video där hon talar om att hennes man och pappan till hennes son håller på att dö. Men, alltså, kan det bli mer clickbaitigt än så här? Gå in och titta på videon. Hon har laddat upp, hur många stories och inlägg kan de tillsammans ha laddat upp om det här? 10, 11, 12, 13, 14, 15 stycken. Men aldrig, inte en enda gång i varken kommentar, inlägg eller story nämner de vad som faktiskt har hänt. Bara att det kommer en video eller att det finns en video som de leder trafik till. That's it. Ja, det fortsätter rulla på. Jag bara går till nästa och nästa. Jag vet inte hur många prints det är, men här är ett nytt inlägg från Stora Carina där hon hypar upp videon igen. Och texten lyder: hör min storytime om vad som hänt Patrik. Sök på Stora Carina. Kan hon inte i den här videon bara snabbt berätta vad som har hänt Stora Patrik? Kan man välja själv sen om man vill se videon eller inte? Och sen här då, i kommentarsfältet till den här videon, har du åtanke att Stora Carina och lilla Pontus bor i samma hus? Här kommenterar de då under videon. Pontus Rasmusson kommenterar sin egen mammas inlägg med tre ledsna gubbar som gråter. Varför? För att inte... Ja, det handlar om att väcka engagemang i inlägget för att det ska få maximal spridning. Men ska vi gå in och titta på videon? Men vi alla känner ju familjen Rasmusson, så att det blir väl strikes och claims och allting. Så att vi lyssnar på ljudet. Och är det någonting som ni behöver se, så visa er helt enkelt. Men nu går vi in här då. Stora Carina. Ska vi titta på videon? Och då ska vi titta här nu då. Nu börjar det. Snälla. Säger nu att familjen Rasmusson har lärt sig av sina misstag. När de tidigare har gjort såna här videos, gör det på rätt sätt, där ni är allvarliga och seriösa och pratar om det. Jag blev så himla ledsen så att jag började gråta. Det kom en tå ur mitt öga. Inte på riktigt uppenbarligen. Så att, ja, men skitsamma, varför sitter jag och bara svamlar? Nu ska jag först gå och pissa. Sen ska vi titta på videon. Välkomna till en ny video på min YouTube-kanal Stora Carina. Dagens video kommer bli en storytime om en av mina värsta dagar i hela mitt liv. Och det är dagen då Patrik höll på att dö. För er som inte vet så har jag cancer. Okej, stopp. När hon säger så här, höll på att dö och så vidare. Jag märker redan 16 sekunder in i klippet, inte ens så lätt rolig, tar när jag pausar, att den här är klippt och redigerad för maximal effekt och inte för att de faktiskt vill berätta någonting. Varför vet jag det? Ett, hon sitter och pratar som den här bolibompa programledaren. Ett. Och det är ju, vem tror ni det är som har redigerat den här videon? Tror ni det är Stora Carina som har gjort det? Titta här när hon säger höll på att dö, alltså här, dum, och inzoomningar och grejer. Det blir inte seriöst då. Utan vill ni seriöst berätta, så hade Carina satt sig ner med en kamera, tryckt på on och bara pratat. På sin höjd kanske man kan klippa in lite pianomusik eller någonting. Men alltså att lägga på effekter, bara dum. Där man redigerar en video där han berättar om sin egen pappa som är på att dö. Det känns bara konstigt. Titta här då, får ni se. Dagens video kommer bli en storytime om en av mina värsta dagar i hela mitt liv. Och det är dagen då Patrik höll på att dö. För er som inte vet så... Ser ni? Och så här, dum, dum. Ljudeffekter, inzoomning, dum. För maximal dramatik. Jag försöker kämpa varje dag för att försöka överleva den. Så när en närstående drabbas av något hemskt är det extra svårt. Men jag känner mig tillräckligt stark för att berätta för er vad som hände denna dag. Jag vill varna känsliga tittare. Jag kommer inte att visa något läskigt, men det är ändå en berättelse som hade kunnat sluta riktigt dåligt. Innan vi börjar skulle jag bli jätte... Bom! Insomning. Riktigt dåligt.
jätteglad om ni gillar videon och prenumererar. Jag får sån energi av att se att ni gör detta, så jag skulle bli jättetacksam om även du gör det. Men nu ska jag börja berätta om dagen då allt kunde slutat illa. Dagen började med att jag stod i köket och gjorde frukost. Det var en rätt så regnig dag, alltså en helt vanlig dag. Min man var på nedervåningen i badrummet och duschade, men helt plötsligt hörde jag en smäll. Smällen var så hög och den var med... Alltså det här är ju klippt som att de berättar någonting roligt som har hänt eller någonting. Jag vet inte, det kanske bara är jag, men det känns som att det tar ifrån allt när man gör dramatisk liksom inzoomning och effekt på såna här saker. Och när man sitter och pratar med överdrivna attribut och gimasea och Patrik och på dö, ögonen snurrar i hållet. Det blir så svårt att ta det på allvar. De gör sina seriösa videos på samma sätt de gör challenge-videos för barn. Metallisk, som om någon slog med ett baseballträ på en metalltunna. Självklart undrar jag vad det var som... För 10 poäng, ett av mina favoritband i hela världen, ägnar sig åt just exakt den saken. Slå med baseballträ på metalltunnor. Can you name the band? Så jag sprang till badrummet där ljudet kom ifrån. Och där inne står Chris Fenn, nummer 3, och Sean Cran, nummer 8. Och har fullslipp något konsert? Nej. Nej, jag vet inte. Det kanske var fel om jag skojar till det. Men här belyser en problematik. Är det verkligen fel om mig att skoja till det? För att de själva gör ju nöjescontent av det. På ett nöjessätt. Allt annat än liksom, nu har jag någonting allvarligt att berätta. Reflektera över det. Och när jag öppnade dörren fick jag se något som gav mig en chock som jag fortfarande har svårt att smälta. När hon säger det, såg jag något som gav mig en chock. Få mig att smälta, och så är det, zoomas det in sakta och så är det spänningsmusik pålagt. Istället för att, hade jag berättat den här videon kanske, jag kom in i badrummet och där såg jag Therese ligga, du vet så här, utan hon håller på det för att bygga upp en stämning och spänning. Det som hade hänt var helt sjukt. Ännu har hon inte berättat vad som hade hänt, utan bara konstaterat att det är helt sjukt. Nu som Patrik, så först nu får vi veta vad hon råkar ut för. Har du i åtanke att det har teasats om att det låter ju precis som att han har fått en stroke eller någonting. Och han har ju ramlat i badrummet här. Jag hoppas inte att det är så. Jag hoppas för första gången i mitt liv, så hoppas jag att familjen Rasmusson överdriver. Men vi får se vad han har råkat ut för. Har han ramlat och slagit sig? Eller har han drabbats av någon? Vi får se. Jag hade ramlat när han gått ut från duschen och låg framstupa med huvudet mot badkarskanten in mot väggen. Och blod fossade ut från hans panna. Jag kommer att berätta mer senare i videon exakt vad det var som hade hänt. Varför gör hon det senare i videon och inte nu? För att hon ska väl berätta historien i en kronologisk ordning om det ska vara rätt och riktigt i storytime. Vad finns det för anledning att hålla på information till senare in i en video? Det kan jag tala om för er. Att behålla attention rate och tittarna, såklart. Allt runt det här är utformat för maximal effekt, maximal dramatik och maximal trafik. På alla sätt. Videon är till och med klippt och berättad så. Jag kom in och vad får jag se? Istället för att tala om vad hon får se, berättar hon det som att det är ett spännande äventyr de har varit med. Men vi fortsätter. Jag fick panik och sprang till mobilen som låg på laddning och ringde 112. SOS 112 har inträffat. Medan jag pratade med larmoperatören låg Patrik och frustade i barkaret. Och han frustade så högt att jag knappt hörde vad personen i mobilen sa. Man ska inte skratta. Och jag skrattar inte åt situationen. Utan jag skrattar åt hennes ordval. Han, ja. Förlåt, men vi fortsätter. Det var som att Patrik var medvetslös och jag fick ingen kontakt med honom. Men jag såg ändå att han var vid liv. Nej. Nej. Fan heller.
aldrig i hela jävla helvetet, ta mig fan. Nej, titta nu, jag köper inte det här. Jag tvivlar inte på att det har hänt. Men sättet de gör det på, titta nu hur hon berättar det här. Hur hon grimaserar, hur hon gestikulerar, hur hon... Ja, Pontus, ja. Ni vet det där. Och hur det samtidigt är klippt. Och det här ska då vara på en seriös video. Titta nu. Och han frustade så högt att jag knappt hörde vad personen i mobilen sa. Det var som att Patrik var medvetslös. Och jag fick ingen kontakt med honom. Men jag såg ändå att han var vid liv, trots att han hade svimmat av smällen. Jag försökte lyfta upp honom, men så stark är jag inte, så jag kunde inte lyfta upp honom själv. Det tog ungefär 10 minuter. Ja. Ni ser hur hon pratar. Jag kunde inte själv. Det är som att hon pratar till ett gäng femåringar. Ja, här kommer vi tillbaka till någonting. Jag hoppas verkligen inte att det här är den genuina familjen Rasmusson man ser. Att det är så här. De här, förstår de pratar med varandra så här i hushållet när kameran är av också. Pontus, vad ska vi äta för mat ikväll? Nej, inte palsternacka. Jag tycker inte om det. Vi har ätit det så många gånger. Men mamma, jag tycker palsternacka är gott. Det kan ju för fan omöjligen vara så här. De talar till varandra i hushållet. Så varför gör de det då i en video där de... Ja, jag vet inte vad det är de söker här. Men kan man göra fel så gör familjen Rasmusson det. Ska de göra en allvarlig video där de berättar om ett trauma de har gått igenom, så maximal trafik, de talar inte om vad som händer och de redigerar det på ett sätt som om det vore en värsta nöjesvideo. Det är jättekonstigt. Vi fortsätter och nu kommer vi då till sekvensen som vi ska få se ifrån övervakningsbandet då, när ambulanspersonalen kommer. Vi tittar. Men så stark är jag inte, så jag kunde inte lyfta upp honom själv. Det tog ungefär 10 minuter innan sirenerna hördes och den första hjälppersonen var på plats. Nu är de här. Ja, men då kan man inte lyfta upp honom då. Ska vi avsluta nu då? Hela tiden hade jag pratat med larmoperatören och jag var så stressad över att inte kunna göra något. Men nu när första bilen var på plats kunde jag lägga på. Det var en man från första insatsstyrkan som var i närheten som kunde hjälpa mig att lyfta Patrik från badkaret. Jag hade fått ont i ryggen av att stå nedböjd så länge och av att försöka lyfta honom. Så medan Patrik fick hjälp gick jag ut, rullade på axlarna och kunde bara stå och vänta medan sirenerna hördes svagt i bakgrunden. Nästa bil som kom var inte en ambulans och jag trodde aldrig denna bil skulle komma. Kan det vara en brandbil eller en läkarbil? Vi får se. För det var nämligen en brandbil. Men det kan jag tala om för er, det är inte så konstigt att de kommer. För när det händer någonting, och framförallt någonting allvarligt, så skickar man ju allt de har liksom, först till plats. Jag kom när farmor gick bort, hon fick en propp i lungan och dog på plats i sommarstugan. Då kom det brandbil, det kom läkarbil, det kom ambulans, det kom allt möjligt. Så att de skickar det som finns när det brinner liksom. Min första tanke är ju att när brandbilen kommer så är det för att det brinner eller får rädda någon ur ett träd eller... Nej då, utan brandmän, de har också såna här livsstartningsmaskiner och allt möjligt. Och är väl även sjukvårdsutbildad. Inte som en ambulans såklart, men grundläggande sjukvårds första hjälpenutbildning tror jag. Och CPR och alla såna här saker. HLR heter det väl. Men brandbilen var i närheten och föraren var väldigt hjälpsam och stöttade mig i hela situationen och i min panik. Medan han kommunicerade med ambulanspersonalen. Det
var mycket spring fram och tillbaka från utryckningsfordonen. Men så plötsligt var ambulans på plats. Och inte bara en, två eller tre, utan hela fem personer gick med bestämda steg. Jag trodde hon skulle säga. Och så kom ambulansen. Och inte en eller två eller tre, utan fem stycken trodde jag hon skulle säga. Ja, nu förstår jag att det kom fem då, ambulanspersonal och inte fem ambulanser. Det hade ju varit fem ambulans. Beslutna att rädda livet på Patrik Rasmusson. Väl inne i badrummet var det väldigt trångt. Men den duktiga personalen kunde få kontakt med Patrik och stoppa blödningen från hans ögonbryn temporärt med tryckförband och plåster. Patrik var vid liv. Men han var helt frånvarande där han satt endast insvept i en handduk. Är det så att han har fått hjärnskakning och slagit i ögonbrynet så att han har börjat blöda? Och hjärnskakningen har han blivit omtucknad och så här, jag vet inte, det är vad jag tror. Vi får se vad som händer. Det är knappt vad som hade hänt eller varför det var så många människor där. Först ville Patrik inte följa med i ambulansen för han tänkte, varför ska jag åka till sjukhuset? Det finns väl de som har det värre. Men Patrik såg inte allvaret i det hela och ambulanspersonalen bedömde läget så pass allvarligt att de tyckte att han skulle åka med till sjukhuset för att få såret sytt. För det som hade hänt var att Patrik hade fallit, troligtvis för att det var blött på golvet, och slagit i huvudet och skrapat upp ett stort jack över ena ögonbrynet. Pass allvarligt att de tyckte att han skulle åka med till sjukhuset för att få såret sytt. För det... Ja, alltså att ni är glada att han lever och så vidare pratar som... Jag trodde på fullaste allvar att Patrik hade fått typ en stroke och legat inför döden eller någonting. Och att det var därför ambulansen kom och rullades ut. Nu har han alltså ramlat, slagit i huvudet och behövt sy ögonbryn. Det som hade hänt var att Patrik hade fallit. Troligtvis för att det var blött på golvet. Och slagit i huvudet och skrapat upp ett stort jack över ena ögonbrynet. Det summerade om vad som hade hänt. Han har alltså ramlat på i badrummet för att det är halt och slagit i ögonbrynet och börjat blöda och behövt åka in för att sy. Det är det som har alltså hänt honom. Då var det lite som jag trodde. Att de gör en, inte bara en höna av en fjäder, utan kanske en hel jävla bonnagård. Är det därför de inte talar om i text vad som har hänt? Patrik ramlade i badrummet och slog i ögonbrynet och fick åka in och sy. Utan de har ju lagt fram det som att Patrik har vårdats på intensiven i några dagar, i princip. För det är intrycket man får när man läser texten och skriver om det här och alla inlägg som de delar och så vidare. När hon säger det här nu, att han har fått åka ambulans in för att sy i ögonbrynet, så kan man ju klart och tydligt konstatera att det är väldigt... överdrivet och redigerat för vad annat än maximal effekt. Vi fortsätter. Dock förstår jag inte hur han hade kunnat falla framåt. För vanligtvis när man halkar, då faller man ju bakåt. Men... det kan ju ha varit så att han halkade till och på ramla bakåt och försökte fixa och kom fram och tappa balansen. Det vet man inte. Det är konstiga spekulering, men det kan Patrik svara på själv kanske. Men vi fortsätter. Hur låg han framåt? Stel som en pinne över barkåskanten med benen rakt ut. Det var som att han hade fått kramp och fastnat i den ställningen. Det är också en av anledningarna att jag berättar denna storytime för er. För jag vill att ni alla ska tänka på att vara försiktiga så att ni inte faller på blött golv. Hade du varit så jävla oroad för det, stora Karina, så hade du gjort ett inlägg där du delar med dig av de här farorna och det höll på att hända oss. Att du inte har gjort det och istället säger det här i videon tyder på att du snackar skit. Det tyder tvärtom på att det är viktigare för dig att få visningar på videon än att förhindra att det händer andra. För då hade du ju delat i ett inlägg. Nu har du delat visserligen många inlägg, flera stycken, typ kanske 10, men inte ett enda har du talat om vad den har råkat ut för. Utan du har spett på och gjort situationen större än vad den är och försökt leda trafik. För det är verkligen livsfarligt. Jag är i chock. Ja, det är klart. Men det är klart att det händer sådana grejer. Du kan sitta ner och ta det runt och ta det upp.
En bår drogs fram som Patrik spändes fast i och han fördes av personalen till ambulansbilen som han fick åka i till sjukhuset. Och hjärnskapning kanske han har. Hörde jag stora Karina själv säga där i bakgrunden, hjärnskakning kanske han har. Jag behövde inte följa med själv, men jag såg till att Patrik fick med sig sin mobil, laddare och hans astmaspray. Jag behövde inte följa med själv. Så då stannade hon hemma. Varför inte följa med ändå? Om situationen är så allvarlig som ni är sken av att den är på era sociala medier, varför väljer du då att vara hemma om du har möjligheten att följa med? Men du stannar hemma för att du behövde inte följa med. Kan man göra ändå? Ja, Pontus klarar väl sig själv. Han är väl 25. Jag vet inte varför hon stannar hemma. Men vi fortsätter lyssna. Han har också astma. Paniken jag hade förut hade nu släppt lite. Innan jag ringde Pontus för att berätta vad som hade hänt gick jag in i badrummet och där var det fullt med blod och helt kaos. Stora blodkakor låg utspridda i och under badkaret och det är läskigt att så mycket blod lämnar kroppen från ett sår i ansiktet. Många där hemma. Men det är ju väldigt mycket tunna, små, fina blodkärl i ansiktet. Jag såg en video där någon visade, där har de liksom skalat av huden så att säga, så man får se bara blodkärl och så vidare. Och det är wow! Så att, det kan jag ha full förståelse för. Men hörni, nu för första gången i videon, 7 minuter och 46 sekunder in, så dök det upp ett bekant ansikte i videon. Och min son Pontus har det förtydligats där. Jag undrar vad han ska säga. Det här ska bli genuint riktigt spännande. Jag måste ta en snus för det här. Kanske just nu sitter och tänker, Pontus, var var du någonstans när allt det här hände? Jag kan säga att jag både var orolig men också lättad att jag inte var hemma när det här hände. För jag har förstått att det var en väldigt, väldigt dramatisk och traumatisk upplevelse för mina föräldrar då. Hur som helst, jag var utomlands och satt på tunnelbanan när jag då fick ett telefonsamtal från en något mer orolig mamma på andra sidan luren. Så jag frågade henne, mamma, vad är det som har hänt? Och jag kommer ihåg att hon svarade, Pontus, sitter du ner? Jag bara, ja, jag sitter på tunnelbanan. Och så berättade hon då att ja, allt det som ni har fått höra och att min pappa var på sjukhuset och vad som hade hänt. Först så trodde inte jag att det var sant. Jag menar, nej, nej, det här låter helt fejk. Det måste vara ett prank för vi... Ja, för att vem vet med familjen Rasmusson vad fan de tar sig för. De vet inte själva vilka de är. Ja, men det här kan lika gärna vara ett prank. Prankar man om en sån sak? Jo, Pontus, pappa har ramlat och slagit i huvudet och det är blod överallt. Ja! Jag gör pranks i familjen liksom, så jag tänkte nej, det här kan inte stämma. Hon bara försöker pranka mig. Men jag kommer ihåg att jag gick in och kollade övervakningsfilmerna och jag förstod att det här måste vara sant med tanke på alla personer som sprang fram och tillbaka utanför. Alltså så här, ska vi bara ta det här nu. Pontus, han har en Tesla. Han åker utomlands ibland. Han är 25. Att han har en Tesla och åker utomlands ibland, det vittnar på att han har egna pengar då, så att säga. Vilken 25-åring med en egen ekonomi och Tesla och utlandsresor väljer själv att bo kvar hemma hos sin mamma och pappa? Vill man inte slå sig fri, bli självständig, tar han hem kvinnor till pojkrummet? And if so, dude, what the fuck, dina päron kvartar längre ner i korridoren, dörren mitt emot. Så att, så här, det är fullt förståeligt, någon som är 25 kanske fortfarande pluggar och si och så, men jag menar, det finns ju inget skäl för 25-åriga Pontus Rasmusson att bo hemma hos mamma och pappa. Jag vet inte, men vi fortsätter. Huset och min pappa som fick läggas på en bår. När jag kom in till sjukhuset
så tog personen där väl hand om mig. Jag ska vara ärlig och säga att jag inte minns supermycket från den här dagen. Mer än att jag fick veta att jag hade svimmat och ramlat. Förmodligen beroende på att det var väldigt varmt när jag hade duschat och hållt på golvet. På sjukhuset fick jag sy ögonbrynet och det gick snabbt och smidigt. Jag fick även ligga kvar över natten för att se att jag inte hade fått hjärnskakning. Ja. Så det värsta som de befarade i det här fallet var hjärnskakning och that's it. Han fick sy ögonbrynet. Och all denna hype och dramaturgologi eller vad fan det heter för den saken. Och de kunde inte dela med sig bara av det på Insta. Vi fortsätter lyssna för den snart slut. Eller något annat. Nu har det gått ett tag sedan detta hände och det mesta har läkt väldigt bra. Däremot kan man se ett ärr på ögonbrynet fortfarande. Men i flera veckor efter de hade sytt så hade jag ett stort blåmärke runt ögat och det såg ut så här. Och som ni kan se så ser jag ut som en sjörövare. Men så här kan det se ut efter en så pass allvarlig skada. Jag är också glad att det inte blev allvarligare än så här. Jag hade kunnat bli blind. Jag hade kunnat slagit ut mina framtänder. För blött. Eller till och med kunnat Det är hemskt att falla. Och man kan faktiskt dö av att falla och landa illa. Framförallt, det finns en människa som har funnits runt oss som gick bort för några år sedan som hade problem med alkohol. Som någon runt om oss dejtade, någon av dem lite äldre. Den här personen gick något år efter de hade lämnat varandra bort på grund av att han var onykter och ramlade och slog huvudet i sängbordet och avled. Av en sån sak. Så det kan gå väldigt illa och vi får faktiskt vara glada för att det gick bra med Patrik. För att säga vad man vill om familj Rasmusson och tycka vad man vill om dem, men fysisk skada och så vidare önskar man inte på någon. Och vi får vara glada för att det faktiskt gick bra med Patrik, för att det hade kunnat sluta betydligt mycket värre än vad det gjorde. Det ska man inte ta ifrån dem. Det rätt ska vara rätt och man ska se det för vad det är. Karina hade varit där och ringt 112. Jag är otroligt glad att pappa överlevde. Och även om han såg lite lustig ut med sin blå tira runt ögat så var han ändå vid liv, vilket jag var otroligt glad och tacksam över. Jag har förlorat så otroligt mycket de senaste åren och jag vill verkligen inte förlora varken min mamma eller pappa. Dude, nej, nej, nej. Gör det inte igen. För i den förra videon där ni delade med er av din mammas cancer så drog du paralleller till dig själv och varför du mår dåligt på grund av att du förlorar YouTube och dina sociala medier. Återigen så jämför du ett trauma för liv och hälsa med någonting så oviktigt som sociala medier och så vidare. Och den här videon handlar ju om Patriks skada och vad som hände. Inte om hur Pontus mår baserat på tidigare grejer där han har blivit av med medier och så vidare. För att det är helt självförvållat. Och hade Pontus Rasmusson inte sexualiserat barn så hade han haft YouTube-kanalen kvar. Det var helt och hållet hans egna val. Det var hans egna handlingar som gjorde att han förlorade kanalen. Det hade kunnat förhindras, hur då? Ja, men genom att Pontus inte hade sexualiserat barn. Vanliga människor gör liksom inte det. Vem blir av med sin kanal för att man sexualiserar barn mer än Pontus Rasmusson? Så att sitt inte där och tyck synd om dig själv, för det är fullt befogat. Otroligt glad och tacksam över. Jag har förlorat så otroligt mycket de senaste åren och jag vill verkligen inte förlora varken min mamma eller pappa som jag älskar så himla mycket. Okej, vi är nu på plats där olyckan hände. Här står nu Patrik fullt levande. Ja. Men då var det som att han hade fällts så här som en fällkniv över badkarskanten, rak lång med benen rakt ut i luften. Jag ska visa er ungefär hur han låg. Att det var stel som en pinne, det är jättekonstigt. Men kan du typ visa ungefär hur han låg så vi får se, vi som inte var här? Alltså, han låg rak lång så över kanten. Okej. Pannan där och blödde. Så det kom ner så över hela badkarret. Och så låg benen rakt ut. Alltså på magen låg han och benen rakt ut. Hur känns det när jag var tillbaka på den här platsen? Har han inte varit på muggen innan då? Är det här första gången han är tillbaka på platsen sedan det hände?
Han måste vara duscha och gått på muggen sen dess. För nu är ju till och med blåtiran borta, så han måste ha gått ett bra tag. Jag är jätteglad. Men du vet fortfarande att jag vill att vi ska ha ett sånt här handtag. För vi börjar bli gamla, du och jag, så vi kan hålla i oss när vi duschar. Jag har inte bakhållet. Känner du något traumatiskt över det här? Nej, faktiskt inte. Nej, för du var inte medveten om det. Men jag var det. Och för mig har det blivit riktigt traumatiskt. För jag ser den där bilden i huvudet hela tiden. Och det går inte att tvätta bort. Man kunde tvätta bort blodet. Men den bilden kommer alltid att finnas kvar. Tack för att du räddade livet på mig. Så till alla er som tittar på den här videon, ta hand om er, var försiktiga, speciellt när ni har duschat klart. Så ses vi i nästa video. Under tiden, kolla in någon av de här videorna som är lite roligare. Tack och pinsamt. Tack och pinsamt. Det var det, hörni, om min lilla analys av vad som familjen Rasmusson råkar ut för, helt enkelt. Och pappa Patrik, och min första initiala reaction. Jag har inte sett den här videon, inte en frame av den innan. Jag ville hålla det så att vi får se om mina fördomar besannas. Och tyvärr så var det ju exakt, rakt av från början till slut, vad jag trodde att det skulle bli. Vad laddar hon upp på den här kanalen? 2 veckor sedan, kastar pil på karta och reser dit den landar. Skriver till 100 kändisar för att se vilka som svarar. Ja, så här. Det var det, hörni. Ta hand om varann.